Karl Skarin heter jag som sagt och jobbar som präst här i EFS-kyrkan. Och vi har ju idag kommit fram till avslutet av temaserien som vi har haft. De gick före. Och vi är också idag inne på avslutet av vårt kyrkoår. Det är domsöndagen idag. Och nästa vecka så får vi börja det nya kyrkoåret med adventstiden som kommer framöver. Så idag är verkligen ett avslut på många sätt. Och den här dagen manar oss till eftertanke och självrannsakan och reflektion. Och jag tror att Lina Sandell är en väldigt god vän att ha vid sin sida när man gör det här. Idag är det också hon som får predika för oss väldigt tydligt. Jag ska få dela lite här om hennes liv. Sen ska hon själv få predika i en sång av henne. Och sen så kommer jag fortsätta att dra lite slutsatser av det här. Och så får vi se var vi landar sen. Så här är tanken då att vi ska få avsluta vårt år. Och du är varmt välkommen här och var med oss. Också du som är med oss på nätet och kollar på det här i efterhand. Du är med oss här i våra böner och du finns här även om du är på distans var som helst i världen. Vi får bara be tillsammans att Gud ska tala till oss. Tack Jesus för ditt ord, för att du talar till oss genom Bibeln, genom bönen, genom sångerna. Tack för att du har någonting för oss idag som du vill säga. Öppna våra hjärtan, öppna våra ögon och öron för det som du har att säga till oss genom Linas liv, genom ditt ord, genom det verk som du har gjort genom henne. Tala till oss var och en här i kyrkan eller om man ser det här på nätet, att få vara med och verkligen få upp ögonen för ditt tilltal idag. Led oss med din heliga ande. I Jesu namn. Amen. Lina, som egentligen heter Carolina, men har fått gå under namnet Lina alltjämt. Hon föddes i Småland, i Fröderyd. Är det någon som har varit där? Hennes där. Vi har några stycken faktiskt. Vetlanda trakten är det. Där jag vet att jag har varit i trakten i alla fall, men jag har inte varit i Lina Sandells hem. Men där föddes hon 1832. Det är ju ett tag sedan. Det får man ändå säga. Och det är men ändå den yngsta av personerna vi har fått ha här i vårt tema. De gick före. Men där föddes hon i prästgården. Hennes far Jonas var kyrkoherde. Och hon växte upp där med honom, sin mamma Fredrika och syskon. Och hon fick redan från början möta svårigheterna i livet. Därför att hon var sjuk som barn. Hon fick problem med, hon var svag i bröstet sa man. Alltså lungproblem och sjukdom, infektioner som kom hela tiden. Så hon fick verkligen en utmaning redan från början som satte begränsningar och på ett sätt också satte en dom över hennes liv. 1832 så var inte läkarkunskapen samma som idag. Tuberkulos var en fruktansvärd fiende. Och kanske var det någon form av tuberkulos eller något sånt här som också drabbade henne så småningom. Hon fick därför inte så stor möjlighet att man kanske kände att hon hade en självklar plats i samhället och med de förutsättningarna. Men hon hade någonting annat. Hon hade en familj som älskade henne. Hon hade en far som verkligen såg någonting fantastiskt och ljuvligt i sin älskade dotter. Och han tog henne verkligen till sig. Hon fick ett hörn i hans arbetsrum
som blev hennes skola. Och det var en tid där det inte var självklart att flickor ens fick skolning. Men hon fick då skolningen hos sin far vid sidan av hans arbete. En egen liten hörna i det här studierummet. Och tror jag fick en gedignare skola än många av oss kan föreställa. Hon fick lära sig mängder av språk och filosofi från en far som inte bara älskade sin familj och sitt jobb, utan han älskade också kunskapen och att få ta reda på och undersöka det fantastiska som finns. Så där satt hon bredvid sin far och fick verkligen genomsyras av hans kunskap, hans bibelkunskap, hans språkkunskap. Och svårt att säga vad som kom först, om det var hennes gåva att skriva och som tog an i det här, eller om det var faktiskt det som hon fick från barnsben, från sin far, med språket och litteraturen som födde någonting i henne. Men poesin och dikten, den vaknade till liv i henne och fanns där tidigt. Och när hon var 12 år så blev hon allvarligt sjuk. 11-12 år så blev hon och fick då tuberkulos eller någon lunginflammation. Någonting som slog henne till marken bokstavligen. Och hon blev sängliggande i princip i ett år. Under ett år så kunde hon inte gå ur sängen. Hon kunde inte gå omkring utan stöd från någon som höll henne. Hon gick omkring i nattlinne i ett år. 12 år gammal. Och sen söndag när familjen är i kyrkan och en kvinna i tjänstefolket är kvar hemma med Lina, så läser Lina söndagens evangelietext från Lukas 8. Där Jesus besöker Jairos dotter som är 12 år och inför döden. Och Jesus väcker upp henne, reser henne upp. Och det här tar tag i Lina. Och så tänker hon, den här 12-åriga flickan, om Jesus kunde väcka upp henne, resa henne upp, då borde han ju kunna göra det med mig också. Där, barns tro, barns naiva förväntan på vad Gud både vill och kan göra. Så hon ber. Hon ber Jesus, ta mig vid din hand och res mig upp. Och gör mig frisk från det här. Och det som händer är att hon efter en stunds bön fylls med kraft. Och hon sätter sig upp och hon börjar klä på sig själv som hon inte har gjort på ett år. Hon reser sig upp och när familjen kommer hem så ser de henne påklädd och gående i huset själv för första gången på ett år. Så där fick Lina också möta kraften i bönen. Och Guds omsorg, Guds försyn. Och hon skriver under den här tiden, börjar skriva dikter. Finns mycket bevarat. Hon skriver dagbok, hon skriver dikter, hon skriver i princip hela tiden. Och det här präglar henne väldigt mycket, den här upplevelsen, Guds ingripande. Men också tiden av sjukdom som är någonting som kommer följa henne genom livet. Och hon... man läser hennes dagböcker, hennes dikter, så är det verkligen ett stråk av smärta och sorg för sjukdomen som följer igenom parallellt med den här vetskapen om att Gud är med oss. Gud är stor, han är god och han vill röra vid oss. Hon har den här dubbla erfarenheten. Och hon växer upp fortfarande då märkt av sjukdom. Men med den här förändringen och den här erfarenheten också som bär henne. Och så får hon börja jobba för sin pappa som sekreterare. Följer med på resor. Hon får resa upp till Stockholm och Uppsala och träffa Peter Fjellstedt. En stor gigant inom teologin. Och hon får se storstan och skildra det här i en reseskildring. Och är med om det här under de här åren och får verkligen gå vid sin fars sida och präglas mycket av det här. Och sen
26 år gammal så händer någonting fruktansvärt. Hon och hennes far ska resa till Göteborg. Ska göra det via Göta kanal, ta båten. Och där så skriver hon, vi kan läsa från hennes egen skildring. Vi gick på aftonen ombord i Jönköping på ångfartyget Linnea för att resa till Göteborg. Du hade kommit ner i hytten, läste far den 77:e salmen. Din väg var i havet och din stig i stora vatten och man fann inte dina fotspår. Då jag uttryckte min förundran till far däröver att vi efter en så skön dag skulle läsa en sådan psalm, svarade han: det kan om morgonen annorlunda vara än det om aftonen synes. På morgonen gick far upp på halvdäck för att njuta av den sköna utsikten. Och just som jag kom upp och han gick för att möta mig krängde fartyget över och far föll baklänges över bord. Min gamle älskade fader hade genom Vätterns böljor gått hem till sin frälsare. 26 år gammal så får hon se sin far dö. När han faller över bord och drunknar. Man hittar honom senare och han begravs hemma. Och det här slår hårt mot henne och mot hennes familj. Och hon är under 2 år hemma på gården. Tar hand om sin mor Fredrika som är sjuk. Samtidigt som hon själv fortfarande kämpar med sin svaghet och återkommande sjukdomar. Tills också hennes mor går bort. En tid av en enorm förlust. Också med tanke på hur otroligt viktig hennes pappa Jonas hade varit för henne. Och under den här tiden av sorg och saknad så skriver hon: tryggare kan ingen vara. En sång som har fått beröra så många sedan dess. Och med en sån djup förvissan om att Gud har allting i sin hand. Och så fortsatte hennes liv. Hon skrev och skrev texter efter texter. Och hon fick vara med i när EFS startade igång. Hon blev anställd på kansliet där som redaktör. Och hon var med och arbetade med tidskrifter och utgivningar och översättningar. Och hennes gåva att skriva och formulera sig och fick verkligen komma till användning där. Också hennes erfarenhet av livet, av smärtan, av att vara människa. Verkligen fullt ut med allt vad det innebär. Och med en förtröstan på Gud. En förmåga att skriva så att det berör. Men det var skriva som hon gjorde. Vi sjunger ju de flesta av hennes texter. Men det är inte hon som har satt melodi till dem. Utan där var det framförallt en man som heter Oscar Arnfelt. Som fick bidra med sin gåva. En man som också tyngd och märkt av livet med allt innebär. Som kämpade med depressioner och annat. Men som också verkligen fick bära evangeliet till människor. Som resepredikant och som sångare evangelist. Och det rörde upp känslor hos människor. Det var inte självklart att predika på den här tiden. Det var till en början förbehållet Svenska kyrkans präster helt och hållet. Så det här, det väckte reaktioner. Och Oscar blev kallad till kungen för att få en bedömning om vad det är han håller på med. Så det är ingen trevlig inbjudan till kungen. Utan han blev kallad upp till kungen för att ställas till svars för sitt predikan. Och då hör han av sig till Lina. Jag ska redovisa mina sånger för kungen, det jag gör. Kan du skriva en text? En sång som jag kan få sjunga för honom. Och det gör hon. Och när han kommer inför kung Karl den 15:e så vid 3:e versen så brister kungen i gråt. För då sjunger Oscar så här: du känner det ofta så ödsligt och kallt mitt i världen. Du kände det nästan som fattades allt, trots glansen och yrande flärden. Vilken profet. Lina Sandell, hon talar rakt in i kungens liv och berör honom på ett alldeles speciellt sätt. Som hon kanske bara hade kunnat ana eller tänka sig, men där Gud fick använda hennes både gåva och förmåga, men också hennes mod och hennes förtröstan på att Gud leder i allt.
Och hon får också under tiden i Stockholm som hon flyttar till då för att jobba med EFS, kommer med i Betlehemskyrkan, och hon blir bekant med kungens syster Eugenia, prinsessan Eugenia, och får genom henne och en väldigt varm relation och en supporter som stöttar henne under hennes verksamhet. Hon får komma till slottet ganska ofta, ha bibelstudier och annat. Så det öppnade sig verkligen fantastiska vägar på det sättet. Och så 35 år gammal så blir hon kär. Och hon har träffat sin Oscar, och hon skriver i brev till en väninna att hon vet inte riktigt hur hon ska hantera det här. Och hon går som katten kring het gröt. Jag har dykt upp en sak, ett viktigt val. Jag vet inte hur jag ska göra, om det är rätt mot Gud. Och så där. Men till slut då så landar hon i att ja, men det är det nog då. Så de gifter sig, och hon får tillsammans med honom också göra mycket resor, precis som hon gjorde med sin far. Och fick åka runt, besöka, och Oscar, som var också en representant för nykterhetsrörelsen, tillsammans fick de också beröra människor. Men det var hela tiden med smärtan och med sjukdomen hos Lina. 37 år gammal så skriver hon att hon känner sig gammal och svag. Märkt av de här lungsjukdomarna. Och mot slutet av hennes liv så blir det väldigt, väldigt tungt för henne. Oscar, han klarar inte av företaget, han har ett tryckeri. Bokföringen missar han. Han hamnar i fängelse för helt enkelt ekonomisk brottslighet där. Ett enormt slag mot familjen och mot henne också, hennes rykte och antalen. De får ett barn, men som är dött vid födseln, och de får inga fler barn. Också en sorg som hon bär med sig. Och mot slutet av sitt liv så drabbas hon av demens. Och det som är henne allra mest kärt, förmågan att kunna dikta och tala, försvinner också till slut. Och 1903 så går hon hem till Jesus. En begravning där hennes sånger får sjungas. Och där hon får gå hem till Jesus, och men med att verkligen ha lämnat ett arv efter sig. Den här smärtan som var så tydlig i hennes liv, den övervanns verkligen av Jesu nåd, Jesu godhet. Och det är det som ringer också i hennes salmer och i hennes dikter, det som hon har lämnat efter. Och vi ska få höra henne nu i kanske den allra mest kända av salmer som hon har skrivit. En dag, ett ögonblick i sänder. Vilken tröst var den som kommer på. Allt ju vilar i min faders händer. Skulle jag som barn väl ängslas då. Han som bär för mig en faders hjärta, han ju ger åt varje nyfödd dag dess beskärm.
värda del av fröjd och smärta, möda, vila och behag. Själv han är mig alla dagar nära, för var särskild tid med särskild nåd. Varje dags bekymmer vill han bära. Kraft och råd, morgondagens omsorg vill jag spara. Om en oviss syns min vandringsstig, som din dag så skall din kraft och vara. Detta löfte gav han mig. Hjälp mig då att vila tryggt och stilla, blott vid dina löften, Herre kär. Ej min tro och ej den tröst förspilla, som i ordet mig förvara där. Hjälp mig, Herre, att vad helst mig händer, taga ur din trogna faders hand. Blott en dag, ett ögonblick i sänder, tills jag nått det goda land. En psalm som för så många av oss, skulle nästan våga säga alla, som har varit på begravning, har blivit en psalm som verkligen förknippas med sorgen och saknaden, och med en längtan om att Gud ska bära igenom det. Blott en dag, ett ögonblick i sänder. Ord som bär i tron och i förtröstan på att Gud också bär den nu döde hem till sig. Men ord som kanske i ännu större utsträckning talar till oss som är kvar. Blott en dag, ett ögonblick i sänder, att få bli buren bara för dagen i den sorgen och saknaden som är kvar. Men det är inte bara en begravningssalm, även ifall det har blivit det sammanhanget som den sjungs allra mest. Och jag skulle önska att vi sjöng den mer och på fler ställen, så att den inte bara får den här tonen, för att den har så mycket mer den vill säga. Och det är med den här förtröstan och den här vissheten som Lina går genom hela sitt liv. Hon vet att dag för dag så bärs hon av Gud. Dag för dag så finns Jesu Kristi nåd för henne där. Och det här är någonting att ha med sig också när vi blickar framåt på domen. När Jesus kommer tillbaka för att döma världen, så är det här också en sång att få bära och sjunga inför det. Och vi ska läsa dagens episteltext från första Korintherbrevet, där Paulus skriver:
Liksom alla dör genom Adam, så ska också alla få nytt liv genom Kristus. Men i tur och ordning först Kristus och därefter vid hans ankomst det som tillhör honom. Sedan kommer slutet när han överlämnar riket åt Gud Fadern. Då har han förintat varje välde och varje makt och kraft. Till han måste härska tills han har lagt alla fiender under sina fötter. Den sista fienden som förintas är döden. Till allt har han lagt under sina fötter. När det heter att allt är lagt under honom är naturligtvis den undantagen som har lagt allt under honom. Men när allt har lagts under honom ska sonen själv underordna sig den som har lagt allt under honom. Så att Gud blir allt över allt. Vårt hopp är Jesus. Därför att han välkomnar oss in i Guds rike. Vårt hopp är domen, faktiskt. Dom som är förknippat med något svårt och tungt. Men en god Gud som älskar sin värld kan inte tåla så mycket ondska, så mycket lidande. Och en god Gud som älskar oss vill också att alla ska få bli fria från detta. Vill ha med alla på det här. Det står, Gud vill att alla ska lära känna honom och komma till insikt om sanningen. Så finns den här dubbelheten i domen. Men domen är faktiskt ett evangelium där Gud kommer att döma synden, djävulen och döden och förinta de här krafterna, det här väldet. Och kvar så finns bara glädjen. Glädjen i Kristus, glädjen hos Gud, frihet från all synd, frihet från all smärta, frihet från all sjukdom. Det visste Lina Sandell när hon skrev sina sånger. Det visste hon när hon gick med sin återkommande sjukdom, sin svaghet som en konsekvens av det här. Och genom den sista tiden av hennes liv som var så svår på så många sätt, så visste hon att jag har mitt hopp, jag har mitt glädje i att Jesus har uppstått. Och en dag kommer han tillbaka och vi får alla uppstå. Och han kommer att döma all ondska och förinta den. Det hoppet bar Lina och det hoppet tror jag hon vill förmedla till oss genom sina sånger och här idag. Och domen, att ha det för ögonen, det ger en klarhet också för vad vi är idag. Vi tenderar att bara jaga på i vår liv, vår vardag. Men så kommer domsöndagen och påminnelsen om att det kommer en dag då Jesus kommer tillbaka och det är slut med det som vi vet är ont. Och det får hon att stanna till. Tänka till. Och den här sången Blott en dag får bli uppmuntran att Jesus idag bär mig i din nåd. Idag Jesus, låt mig få gå i ditt namn. Idag Jesus, låt mig få vara den du har skapat mig till. Den du har kallat mig till att vara. För när vi staplar bekymmer på varandra och gör oss bekymmer för morgondagen, då grumlas också vår syn. Då grumlas vår relation till Gud och vårt perspektiv på framtiden. Och perspektiv på vad som faktiskt spelar roll. Och Jesus vill lyfta av oss de här bekymrerna. Det som oroar oss, det som tynger oss, det som gör att vi fastnar i olika saker. Och Guds nåd, hans förlåtelse, hans kraft, den är här och den är nu. Guds rike är här, säger Jesus. Och det är någonting vi behöver få se varje dag, leva i varje dag.
ett ögonblick i sänder. För börjar vi stapla de här sakerna, vi tittar vad som ligger framför, så blir det övermäktigt och vi säckar ihop. Och de hinder som vi själva sätter upp, de hinder som vi sätter upp, de får vi be om förlåtelse för, vad det än kan vara. Och vi får lita på att Gud förlåter, att hans nåd är fullt tillräcklig och mer därtill. Och de hinder som andra har satt upp, om det är sjukdom som för Lina, eller att samhället inte tillåter att man är där man är. Det var också någonting som Lina fick uppleva. Hon var kvinna i ett samhälle som inte lämnade utrymmet som det var helt uppenbart att Gud ville använda henne i. Men hon lyckades också få bryta igenom det på många sätt. Därför att de hinder som kommer utifrån, de är inga hinder för Gud. Han kan bryta igenom. Så vem är du? Vem är du egentligen? Vem har Gud skapat dig till? Vem har han kallat dig till? Vad har han lagt för gåva i dig? Vad har han lagt för uppdrag och kallelse hos dig? Jag tror att det finns personer här inne som har samma gåva och kallelse som Lina, att skriva lovsånger. Du kanske tänker att nej, men jag är inte lovsångare, jag spelar inget, jag leder inte lovsång här. Nej, Lina spelade inte heller någonting. Men hon fick skriva lovsånger som har blivit använda mer än någon annan modern lovsång, tror jag. Så vad finns det för gåva, för kallelse, för talent som Bibeln talar om i en liknelse? Vad gör jag med det jag har fått? Hur använder jag det på bästa sätt? Och lita på att Gud kommer bära dig igenom alla de hinder som du ser för det. Antingen hinder du själv har satt upp eller hinder som finns om och kring dig och som verkar övermäktiga. Och vilka ser du runt omkring dig? Jonas Sandell, som såg någonting i sin dotter och som jag tror han har en avgörande roll för att hon också skulle kunna få utlopp för den kallelse och de gåvor som hon hade. Vem kan du vara Jonas för? Dina barn, andra familjemedlemmar, vänner och bekanta som du kan få uppmuntra istället för att se de hinder som tycks finnas där, de förutsättningar som inte stämmer. Att låta Guds perspektiv få väcka oss, få öppna våra ögon för någonting annat. Så att vi kan få bära varandra och be och uppmuntra. Och också där tror jag vi behöver be om förlåtelse. Där vi ser ner på andra och där vi inte uppmuntrar tillräckligt. Därför att vi är så fokuserade på oss själva eller vi böjer oss för de hinder som finns där. Nej, men det är inte möjligt. Så kan man inte göra. Vad finns det hos oss som Gud har lagt ner? En kallelse, en gåva som behöver få komma fram och blomma trots allt som tycks tala emot det. För det är möjligt för Gud. Och den paradoxen, den ser vi också rakt i domen. Domen borde egentligen vara så fruktansvärd som våra associationer till den är. För att Guds dom över oss innebär att ingen av oss förtjänar evigt liv därför att vi har alla synd. Och samtidigt så blir domen någonting helt fantastiskt därför att Jesus gör upp med det onda. Och Jesus, han har tagit allt det onda som vi har, som vi är. Och därför så blir domen inte ett hinder för oss, utan det blir en fantastisk väg till livet i frihet.
Det är hoppet. Låt det hoppet få bära. Varje dag, en dag i taget, ett ögonblick i taget. Låt det hoppet få bära dig. Och få öppna dina ögon för vem du är och för vilka personer du har i din närhet. Hur Gud jobbar på det sättet. Och då ska det bli spännande att se också, som Rebecka sa, på vilket sätt kommer vi sen kunna få se att vi har gått före. Och fått beröra människor därför att vi valde att böja oss för Gud, att ta emot hans förlåtelse och att lyssna på hans kallelse till oss.